ska vi jobba med en gånglåt från Rättvik som brukar kallas för Stockholms låten. Och det lilla jag vet, så ja, en amatörteori i alla fall. Rättviks spelmanslag fick ett uppdrag att spela i Stockholm vid något högtidligt tillfälle. Och då valde de att spela den här gånglåten. Och sen dess så har den hetat Stockholmslåten. Den går i A-dur och bygger på tre stycken treklanger. A-dur, treklang, D-dur, treklang och E-dur, treklang. Men jag spelar den en gång så du kan avgöra om det är någonting att ha. A-dur. Dubbelgrepp, eventuella drillar och sånt där. Sakta med allt. A-dur.
Där har du alltså första och andra reprisen. Och som du märker så bygger den väldigt mycket på ackord. Treklanger. Det är tre stycken treklanger. Det är A-dur-treklangen, det är D-dur-treklangen och det är E-dur-treklangen. Så vi tar oss tid och tittar på dem. A-dur-treklangen, A, sis, E, A, sis, E, A, E, sis, A, E, sis, A. D-dur-treklangen, D, fis, A, D, fis, A, fis, D, A, fis, D, A. Och E-dur-treklangen, E, gis, B, E, gis, B, gis, E, B, gis, E, B. Och det finns ett gis, lågt första finger på G-strängen, men det använder man i princip aldrig. Men där har du treklangerna. Sen kan det vara lite genomgångstoner i melodin som leder fram till nästa ackord. Men i princip är det de där tre klangerna som den här låten bygger på. Nu tar jag den jättesakta utan allt. Alltså inga drillar, inga dubbelgrepp, inga krångel. Thank you.
då tror jag att du har verktyg nog för att göra din version av den här. Hur går vi vidare? Jo, men jag spelar den en gång. Och så får du kan... Ja. Ja. Nu får du till uppdrag att kolla om jag spelar lika första gången och nu. Det är inte helt säkert, men ganska lika skulle jag tro. A-dur. Tre stycken treklanger. Kan löna sig att öva lite på treklanger och skalor. För att det är ju ändå så att all musik, nästan all musik, utom möjligen indisk. Nej, nu var jag elak. Men all musik består av rörelse i en skala eller hoppa i ett ackord, en treklang eller en fyrklang. Folkmusik bygger väldigt mycket på treklang, jazz bygger på fyrklang, men det är samma princip. Men nu ska vi spela Stockholmslåten. Repriserna i såna här Rättvikslåtar som
har väldigt långa repriser så brukar jag göra så här då. Första reprisen två gånger, andra reprisen två gånger. Första reprisen en gång och andra reprisen två gånger. För att inte låten ska bli allt för lång. Men lycka till med din version av den här treklangslåten. Den är rolig att spela. Lycka till. Vi ses när vi råkas.